är nyheterna i TV4 Play om dödsdomen som kom för en liten stund sedan mot en 24-årig man i Pakistan för våldtäkt och mord på en 7-årig flicka förra månaden. Han gjorde sig också skyldig till mord på 7 andra barn, sägs det. Och det här fallet med 7-åriga Zainab väckte omfattande protester mot polisens inkompetens i Pakistan. Den här flickan hittades på en soptipp i början av januari. Och Erik Arner, vår utrikesreporter och kommentator, sitter här bredvid mig. Det här är ett fruktansvärt fall. Ja, och det är bara ett av 10-tal fall de senaste åren. Men det här är så, alltså obduktionen visade att hon blev fruktansvärt brutalt misshandlad och mördad och våldtagen. Och det som har väckt väldiga protester, som du nämnde, det är just att polisen har varit inte särskilt aktiv. Alltså det fanns övervakningsbilder som visade Zainab, den lilla flickan, gå iväg hand i hand med en äldre man som man tror då är den här som har dömts. Mm. Men polisen reagerade inte mycket på det, utan det var först när hennes familj uppmärksammade polisen och krävde att det här skulle sättas igång raskt som det började hända något. Mm. Så det är tack vare de här bilderna, de här massiva protesterna som man antar då sätter press på myndigheterna? Absolut, och dessutom så har det börjat gå politik i det här också, därför att Zainabs familj är en välbärgad familj med politiska kontakter. Och det är dessutom val i sommar i Pakistan, val av premiärminister bland annat. Och chefsministern i Punjab-provinsen där hennes hemstad ligger, han är det styrande partiets kandidat till premiärminister. Så att det betyder enligt andra anhöriga till andra offer att just den familjen, där får den väldig uppmärksamhet. Inga politiker har besökt oss i alla fall, säger flera andra anhöriga till offer som är urfattiga. Men det här har också hänt i ett väldigt begränsat område. Tänk dig ett område, 3 kilometer. Tre kilometers yta. Där har allt detta hänt. Va? Därför säger människorna som bor där att det här måste vara en lokal människa. En människa som finns här, som bor här, som har levat här. Och så var det med den här mannen som just har dömts. Var den 24-årige mannen som dömts till döden då för bland annat den här våldtäkten, men det verkar också vara, han anklagas för andra brott som han också ska åtalas för. Det ja. Har han inte gjort än. Nej, det har inte kommit än, utan det kommer så småningom. Det håller på att utredas, och det är väl möjligt att polisen har fått lite mera fart på sig efter de här våldsamma protesterna och med tanke på de politiska överbyggnaden här. Mm. Får det här fallet, den här flickan, får det konsekvenser? Man pratar om att man ska utvidga undervisningen om sexuella övergrepp, upplysa bättre. Ja, sex och samlevnad är väl inte direkt något framträdande ämne i undervisningen i Pakistan, om jag uttrycker mig milt. Men det talas om detta, och det finns starka krafter, bland annat kvinnoorganisationer som driver på för detta. Men Pakistan är ju ett rätt traditionellt och framförallt mansdominerat samhälle. Så det här är en fight som nu börjar växa, och vi får väl se hur det här utvecklar sig under tiden fram till valet. Mm. Får vi se de här bilderna? Tar det slut här i och med domen, tror du, eller kommer de här kraven fortsätta? Det kommer naturligtvis att fortsätta, det är jag övertygad om. Och det kommer också att politiseras under tiden fram till valet. På vilket sätt återstår att se. Mm. Men det har skakat om inte bara det här området, alltså Zainabs hemstad, utan hela landet. Mm. Det har påverkat väldigt mycket. Och som du säger, det är val snart. Vi får hoppas att det här blir någon form av början i alla fall på en bättre utveckling. Det ser ju i alla fall ut som att det kan vara. Det är en nåd att stilla bedja om, ja. Erik Arner, tack så mycket. Som sagt, dödsdom idag mot en 24-årig man i Pakistan för våldtäkt och mord på 7-åriga flickan Zainab, som väckt omfattande protester. Det här är TV4-nyheterna live. Vi rundar nu av den här sändningen. Tack för att ni tittade.